Igår så tillkännagavs det vem som fick Piratenpriset 2016. Priset har delat ut sedan 1989. Precis. Ja, av Fritiof Nilsson, Piratensällskapet. Och bland pristagarna finns det många som verkligen har märkts. Mm, Lasse Åberg till exempel, Gösta Ekman, Katarina Massetti. Och så årets Piratenpris som vanns av... Viveka Lön! Ja, Viveka Lön vann alltså Piratenpriset 2016. Hon är ju känd bland annat för böckerna som ligger till grund för tv-serien Saltön. Och hon har skrivit en massa fantastiska och väldigt, väldigt populära barnböcker också. Mm, det stämmer. Vi har dig med oss. Hur känns det att få det här priset, Viveka Lön? Det känns osannolikt, underbart. Ja, ofattbart faktiskt. Stort grattis ska vi säga. Tusen tack. Du får ju enligt juryns motivering priset bland annat för att du skrivit den kanske allra, till den kanske allra viktigaste målgruppen, nämligen barnen. Vilken av dina barnböcker är du mest stolt över? Mimmi och kexfabriken. Varför då? Därför att den kan läsas på olika sätt, vilket den väl görs av barn och av vuxna. Ja. Det är meningen med alla barnböcker för övrigt, tycker jag. Att man inte ska tänka på vad man ska ha till middag medan man läser högt för barn. Att man ska vara närvarande kanske? Mm. Ja, man ska njuta. Mm. Vad har du för relation själv då till Fritiof Nilsson Piraten? Åh, en jättelik tycker jag. Jag hade bild på honom och Fred Astaire när jag var sådär 6-7 år på väggen ovanför sängen. Oj. Och jag läste Bombi Bitti när jag började skolan, alltså Bombi Bitti och jag. Oj. Och även vid mitt tidiga år bok i Örtagård. Och vi brukade söndagspromenera i Göteborg längs hamnen till Henriksberg, och då sa min pappa när vi kom fram: "Vad är Henriksberg känt för?" Tre saker. Och då fick jag säga att de har en papegoja, att man kan äta Sjötunga Walewska här, att Fritiof Nilsson Piraten skrev stora delar av Bombi Bitti och jag på Henriksberg vid ett restaurangbord. Och vad underbart, Viveka Lön. Det låter fantastiskt när du berättar, och vi är väldigt glada för din skull. Och tack snälla för att vi fick ringa och gratulera dig också. Tusen tack själva. Må så gott så länge. Ja, glad 17 maj. Ja, detsamma, verkligen. Tack. Ja, nu ska